Hej och välkomna till det ekonomiska läget. Det är den 7 oktober och klockan är 15.00 när vi livesänder detta. Och med mig som vanligt, det var ett tag sedan nu, Martin och Olof. Hallå där. Välkomna. Hallå. Jag tänkte vi ska starta lite med förra veckans största händelse på marknaden. Det var ju sysselsättningsrapporten i USA som ju fick stora konsekvenser både på räntor och börs. Vad är er take och behållning från den där rapporten? Varför fick börsen upp så mycket? Bra nyheter. Ja, det blev ju det. För att har ju funnits ett inslag, finns ju fortfarande kvar att det ska kunna bli någon form av hårdlandning i USA. Och nu blir det inte ens mjuklandning. Det blir ingen landning alls med de här typerna av siffror. Så den kommer fortsätta. Vinstprognoserna kommer hålla. Vi kan leva med det. Vinstprognoserna ser bra ut inför nästa år. Kör, köp aktier, blir rik, bli glad. Men risken med det är om det inte blir någon landning ens, att Fed inte kommer sänka. Stämmer. Men då blir det ett problem med för räntemarknaden. Olof. Och det blev ju problem kan man säga för räntemarknaden så tillvida att både korta och långa räntor steg rätt kraftigt i USA och drog med sig faktiskt räntorna upp i omvärlden också, inte minst i Sverige där det försvann en räntesänkning, det kommer jag ju tillbaka till senare. Så att, men aktiemarknaden verkar ju vara inställd på goda nyheter. Det är de tar till sig, så att räntorna nu gick upp hade ingen större bäring. Positiv tolkningsföreträde, det är väl bra. Så kan man säga. Som så ofta. Ja. Men vi kör igång och startar i makro som vanligt. Och där har vi redan pratat om då egentligen sysselsättningsrapporten. Men bara för att visa några charts på det där så är det ju, det var en genuin stark rapport får man säga. Sysselsättning till vänster som ni ser. Fortsätter tuffa uppåt, snart 160 miljoner sysselsatta i USA. Till höger, det som också sticker ut är att arbetskraftsutbudet då, om man tittar på de här i kärnarbetskraften, alltså åldern 25-54, har ju stigit tydligt både för män och kvinnor. Och för män så ligger det på högsta nivån på 15 år. Och för kvinnor som ni ser faktiskt den högsta nivån någonsin, åtminstone sedan 1949 när de här mätningarna började. Det om sysselsättningsrapporten. Nu tänkte jag annars uppmärksamma årsdagen från den 7 oktober 2023 när Hamas attackerade Israel. Så är det ju så här att det är många som har förvånats över det här sjunkande oljepriset som vi har sett under det senaste året då. Och jag tänkte bena lite i varför. Jag vet att Carl gjorde det också förra veckan. Och det handlar ju då om att fundamenta helt enkelt talar för sjunkande oljepris och trots då ökad risk och osäkerhet i Mellanöstern och eventuellt då disruptions vad gäller Irans produktion så är det så att den större bilden är att utbudet är väldigt stort just nu. Bland annat så har vi Saudiarabien som har verkar villiga att bryta den här överenskommelsen om att man ska sikta mot 100 dollar fatet. Man är sugen på att öka sin produktion. Och dessutom, inte att förglömma, USA är ju faktiskt då den största producenten av olja någonsin i världen just nu. Och det fortsätter att öka i USA. Så att det är ju såklart en väldigt viktig del till att utbudet är högt. Sen så tycker jag ofta när man pratar om oljepriset så är det fokus på just utbudet. Men som ni vet här så är det ju både efterfrågan och utbud som styr ett pris. Och just efterfrågan då så är det ju väldigt viktigt det som har hänt i Kina då. Och det här visar då Internationella energimyndighetens prognos då på förändring i global oljeefterfrågan. Och det man kan se här är de blåa staplarna är Kina som är en tydlig nedgång senaste året och nu faktiskt då där minskar efterfrågan på olja i Kina från det andra kvartalet i år. Så det är klart att det här är också då väldigt viktigt för att trycka ner oljepriset då. Och det där syns ju också i svensk ekonomi. Vi har betydligt lägre bensinpriser idag än vad vi hade för ett år sedan. Till vänster så ser ni då att för ett år sedan så kostade dieseln ungefär 25 kronor litern och bensinen knappt 20. Och idag ligger vi på någonstans 17 kanske och sen ska vi ner lite till som ni ser i vår prognos här. Just att dieseln har gått ner så mycket beror ju också på att man tog bort den här reduktionsplikten eller sänkte reduktionsplikten vid årsskiftet. Men oljepriset är såklart en viktig förklaring här. Tillsammans med att faktiskt också kronan har stärkts mot dollarn under det senaste året. Det här är såklart goda nyheter för inflationen. Hushållens plånböcker blir ju fetare än vad de annars skulle ha blivit.
Men den större bilden är nog att det här egentligen är något dåligt då, skulle jag peka på här. Därför att det finns ju såklart en stor risk att vi kör för mycket bil och fortsätter att göra det och inte ställa om så som vi borde. Och ett talande liksom är ju här till höger då, när vi kan jämföra då drivmedelspriserna i Sverige med den röda linjen mot priserna på lokaltrafik. Som inte har sett samma nedgång då, kan man säga, senaste året, och då har utvecklats mycket sämre där priserna stigit mer. Så det är klart att det blir ju då det här bytet som kanske behöver ske, att vi ska köra mindre bil och åka mer kollektiv. Det riskerar ju att förskjutas då helt enkelt. Så att det här är ju en olycklig baksida av att vi nu har lägre inflation. Men apropå inflationen då, så får vi imorgon då faktiskt utfallet för september månad. Och det är det så kallade snabbutfallet. Det är premiär för det. Vår prognos är att vi faktiskt då för första gången sedan december 2021 kommer ha en kärninflation på under 2%. 1,95% får vara exakt. Och det här blir viktigt då, och som ni ser, KPIF, alltså Riksbankens mål, kommer faktiskt sjunka så lågt som 1,1%. Så då förstår ni att energipriserna precis drar ner väldigt mycket då. Vad ska man säga om det här snabbutfallet då? Det är som sagt premiär för detta. Det kommer vara väldigt tillförlitligt. Statistiska centralbyrån har gjort skattningar på det här snabbestimatet. Och till höger så ser ni de genomsnittliga absoluta felen då från det här preliminära utfallet som vi får på tisdag imorgon jämfört med den då definitiva siffran. Och som ni ser så är det försvinnande små avvikelser, alltså som högst 0,05 procentenheter. Så att det innebär att alla kommer titta på det här snabb KPI och ingen kommer längre titta på det definitiva som publiceras då ett par veckor senare. Och faktum är att det här då är en större precision än vad man gör på euromålet som vi ser till vänster här. Där är avvikelsen faktiskt lite större då. Men det som är just nu, är det här viktigt för Riksbanken? Nej, inte särskilt mycket så. Därför att Riksbankens fokus just nu, det är tydligt på konsumtionen, inte inflationen. Och som exempel på det så kan man nämna att i förra veckans protokoll från Riksbankens septembermöte så nämndes ordet konsumtion 17 gånger, att jämföras med bara 3 gånger i augusti. Det här visar lite på Riksbankens skiftade fokus. Och så liksom våra blickar då naturligen liksom går ju också då mot konsumtionen. Och det fick vi också statistik på förra veckan. Detaljhandeln, som ni ser, fick en del uppmärksamhet på att den steg. Och det ser ni ju inte riktigt tydligt i den här charten. Och det är medvetet att jag tagit det här större perspektivet på detaljhandeln, är att det går väldigt, väldigt svagt och har gjort det i 2 års tid. Och vi ligger långt under trenden. Det finns ingenting som tyder på en uppgång här och nu. Däremot så är vår prognos och allas prognoser, skulle jag säga, att liksom hushållens inkomst och köpkraft kommer förbättras, så att det här kommer vända upp. Men det kan ju ta tid, och frågan är när det kommer vända upp. Och riskbilden till vår prognos och mångas är ju att det inte kommer riktigt vända upp så där snabbt. Och en sån sak är att hushållen fortfarande upplever köpkraften som väldigt, väldigt svag. Det här som ni ser gör för den här framför, det är då hushållens perception av inflation. Och trots att inflationen är tillbaka på 2% och normal, så rapporterar hushållen om de ska gissa på vad inflationen är, så säger de snarast 14%. Och det är klart att det här kan man ju liksom vifta bort lite med att säga att hushållen vet ju inte alls vad inflation är, de mixar ihop prisnivåer och sådär. Och så är det säkert, men likväl så den här upplevelsen av att inflationen fortfarande är hög kan ju bidra till en fortsatt försiktighet och att man liksom höjer sitt sparande och inte går ut och konsumerar så som vi prognoserar då, helt enkelt. Och min sista bild handlar om just det här stigande sparandet som man sett den senaste tiden i Europa och Sverige. Det var en intressant artikel i det igår i Financial Times om detta, just att till skillnad från i USA så har under det senaste 1,5 året faktiskt sparandet stigit. Den gula linjen i Sverige här, röda linjen i Europa, och sen ser ni i USA den lila linjen då. Svårt att jämföra nivåerna på sparandet här, för det mäts på lite olika sätt. Men liksom, bilden är ju ändå att i USA så är sparandet väldigt lågt och det har inte stigit.
I Sverige så har det verkligen gjort det. Och en stor del, tror jag, till varför det svenska sparandet stiger, det är att hushållen nu väljer att amortera väldigt mycket. Och om de kommer fortsätta att välja det så finns det alltså en risk till vår konsumtionsprognos. Yes. Martin. Tackar, tackar. Den stora frågan låter vänta på sig. Funkar chatten idag? Chatten funkar. Vi har redan fått in frågor, men ställ fler. Ja, det är bra. Ja. Jag ska fortsätta med lite återhållsamma ton som ni har uppmärksammat de senaste veckorna. Sommaren är över. Vi är på väg till någon form av nya normala här igen. Och det har varit ett fantastiskt år, och det här jag menar sommaren är över. Det här är alltså utvecklingen på börsen på indexnivå det senaste året. Har jag köpt amerikanska aktier fått 35%, har jag köpt globala aktier fått 30%, har jag köpt svenska aktier fått drygt 25%, har jag köpt europeiska har fått 20%. Fantastiskt bra. Tack för kaffet. Det här är slut. De lågt hängande frukterna är numera plockade inom de flesta områden. Och en av faktorerna som driver på det här fortsatt är ju då enormt stora inflöden. Folk köper aktier, precis som jag pekade på tidigare. Detta är nu månadsdata. I vanliga fall brukar jag visa veckodata, men nu har jag fått siffran för september. Och då är inflödet till ETF:er på globala aktier då 757 miljarder dollar. Vilket lyfter upp den orangea linjen ovanför den heldragna svarta som då är läget 2021. Som då var det här rekylåret efter katastrofen 2020. Och som ni ser långt över den blå och den grå linjen som är 2022 och 2023. Så det är mycket att den här ballongen pumpas upp helt rätt. Men räkna inte med att det här drar hur långt som helst. Jag kommer fortsätta prata väldigt mycket om USA. Och jag bara som en påminnelse om vad det handlar om. I aktievärlden så är det tyvärr så att vi i Sverige och Europa vi är lite på dåligt ställe. Vad som har hänt under de senaste åren här, det är om man tittar då till vänster då, världsindex MSCI World, så består idag till över 70% USA. Så det handlar egentligen bara om USA, USA, USA. Sverige får inte ens plats på kartan. Näst största land liksom, det är Japan och Frankrike på ungefär 3% och Kanada. Det är alltså allting är bara att spela i fjärde divisionen. Tittar vi sen på sektornivåer så rör sig sektorernas storlek hela tiden upp och ner. Men ungefär en tredjedel av världsindex handlar om teknologi i bred bemärkelse. Då är de här Mag 7 och alla de andra. Och det är lite tråkigt då att vi i Sverige, vi har ju väldigt mycket industrials. Och det är ungefär 10% på global nivå. Och ska man vara riktigt ärlig, ingen bryr sig riktigt. Nej, det här är utgångspunkten och så här kommer det vara länge till. Med det sagt då måste man fokusera, vad är det utgångspunkten för USA? Den är ändå bra. Tittar man då på sektornivå för nästa kalenderår, det är där jag är, då ser ju då, om ni tittar här till vänster, hur mycket då vinsterna ska stiga per sektor. Och då ser ni då längst bort, visserligen då läkemedel ska stiga upp allra mest, för de har ett riktigt ruttet år i år på grund av att massa bolag har gått dåligt. Men sen handlar det om teknologi väldigt mycket och communication service. Och många bolag eller sektorer som ni ser ligger över det här snittet på 15%. Och 15% är helt fantastiskt bra. Och så några är till höger. Men tittar man sen på de här målkurserna. Och tror nog alla analytiker att hur mycket ska börsen eller sektorerna gå upp de kommande 12 månaderna. Då tror man i genomsnitt 9. Och det skulle jag säga, det är nog ganska realistiskt mål att säga att USA nästa år ska väl upp ungefär kanske 10. Men de sektorerna som drar allra mest intresse och högst uppsida, det ser ni längst till vänster, den är i högra hörnet, det är teknologi och communication service. Egentligen Mag 7 och de här bolagen runt omkring då, och så healthcare då förstås. Resten som ni ser till höger om den orangea sapeln, ganska trist och ointressant, nästan inom felmarginalen. Och tyvärr, det mesta i Europa och Sverige är så att säga till höger här också. Så för nästa år, det ser lite kärvare ut. Så prognoserna för USAs del då helåret som jag då har nämnt ser jättebra ut. Så nästa år ska vinsten upp 15%, det kommer den att göra. Och året efter 2026 ungefär 13. Men det som sker nu, det är det att momentum börjar tappa av. Så de här linjerna, det är det när man tar och gör en aktie av alla bolag och så sätter man då vinsten då i dollar, alltså i lokal valuta. Så ser ni då för det här året så har den blå linjen börjat tappa de senaste månaderna och för nästa år där nere det här brunorange också börjat tappa för nästa år. Det är en parallell förflyttning så därför mellan åren är gapet lika stort. Men momentum börjar tappa och det är liksom en varningssignal om att det blir inte riktigt så bra som man har tänkt sig. Och tittar man på den kvartalsvisa prognosbilden för USA då, så det här kvartalet vi har framför oss nu ska vi ner till 3% år över år. Och den där siffran har sjunkit ganska rejält under senare tid och det är lite så här illavarslande. De kommande kvartalen som ni ser, den blåa stapeln för Q4 år och orange hela nästa år, är fantastiska siffror. Det ska ju ligga där kring 15% och blir det bara så där, då är det bara att ta det lugnt. Sen vad som har skett under senaste tid då, det är ju då att sedan i somras då, det här är revideringar sedan sommaren kan man säga, för den här rapporten och då kan man se för USAs del.
Det är massa olika sektorer i de här blå staplarna. Inte så viktigt, för hela indexen är ungefär 4%. Men högst upp så ser ni de sektorerna där inte prognosen har gått ner. Och det är då just teknologi och communication service. Det står sig bra. Resten har blivit sämre. Och tittar vi sen på utsikterna för nästa år, revideringsmomentum, alltså sedan i somras, så kan vi konstatera att heldragna linjen då, som illustrerar siffran från S&P 500, är ner 1 procentenhet. Det är okej. Men ovanför den här prickade linjen då, så ser ni då de sektorer som har lutat till höger. Vad har man skruvat upp prognoserna? Återigen, det är informationsteknologi och communication service. Så egentligen handlar det bara om det. Det är så oerhört koncentrerat. Och det där är ju då lite hårda bud för oss då, som inte har så mycket teknologi och communication service. Och för Europas del då, så tror man ju att vinsterna nästa år ska stiga med 9%. Jag tvivlar på det idag som det då ser ut, men det kanske mer intressanta, det är det här momentumet igen i årsprognosen som ni ser till höger. Den blå linjen för det här kalenderåret har gått ner praktiskt taget hela året. Och den lite brunorangea linjen har också gått ner praktiskt taget hela året och är fortsatt på väg ner. Jag hör ju på mina morgonmöten, det här är inte klart. Så 9% i Europa nästa år bara. Nej, det tror jag inte riktigt. Och för Sveriges del så skulle det vara 10% upp nästa år. Ja, det beror ju lite grann på att den blå stapeln för det här året har ju gått ner då från 5-6 till 1. Så gapet blir då lite större. Men jag tror faktiskt inte att det blir så där bra heller. Så får vi hoppas att det håller sig kring det där. Men som ni ser även här då, momentum för svenska vinstprognoser. Det här kalenderåret, den blå linjen är ner. Och den brun-orangea då är också ner för nästa kalenderår. Så liksom momentum underliggande, det är svagt och det vill man inte riktigt se så där. Och vad beror det här på då? Framförallt då att vi har så väldigt mycket gammelindustri hos oss själva. Vårt index domineras väldigt mycket av gammelindustri. Vi har just inget tech. Och tittar man då på de här manufacturing PMI så har ju de då vikt ner kraftfullt under året. Uppe till vänster har ni då global manufacturing PMI då som är nere väl under 50. Och under våren när det var på väg upp då så här, kolla, nu kommer det bli bra. Och sen under sommaren har det rullat över och det har rullat över. Allt har rullat över till USA, det har rullat över i Europa, det har rullat över till Kina, det har rullat över till i Sverige. Så den här återhämtningen av tillverkningsindustrin, den är skjuten långt på framtiden. Så kan vi väl sammanfatta det vänligt. Och det påverkar också vinstprognoserna och utsikterna för svenska börsen relativt USA. Och sen då så är vi tillbaka på det här där som Andreas lite grann pekar på det lite grann på räntesidan. Och vad har hänt här? Jo, det som har hänt då till vänster, det är förväntningarna då på amerikanska centralbanken. Förra veckan när jag var här, då hade vi den svarta linjen. Och då hade man prognostiserat att i oktober om ett år, då skulle styrräntan ligga i 3,0 i morse. Var den siffran 3,5. Och som sagt, det här är ju inte ekonomisk prognos utan det här är ju marknadsprissättning som har rört sig väldigt mycket på grund av bland annat de här starka arbetsmarknadssiffrorna har dragit och förändrat sina förväntningar på Fed just den här veckan i alla fall, så det spelar roll. Och den amerikanska tioåringen då som ni ser till höger är ju nu uppe på de nivåer som vi inte har sett sedan i somras och det är en rejäl spik upp på väldigt kort tid. Så att what goes around comes around och det här får man ju hålla ögonen på. Avslutningsvis, mitt favoritämne då, svensk matinflation. Jag drog ju det här förra veckan, matkassan som Swedbank har gjort så himla bra. Och jag stod här och sa att på ett år har den faktiskt bara stigit 1,3%. Och det var ju många som reagerade på det och tyckte ju liksom det, Martin Guri, gå in i en affär, det här kan ju bara inte stämma. Men det är ju faktiskt sant. Och så kom ju faktiskt då matpriskollen och sa samma sak. Senaste året då så är ju då 35 000 varor, va? Så ligger alltså totalt sett uppgången på ungefär 2,4%. Och längst till höger i den här rödprickiga rutan då, så är det EMV, det är egna märkesvaror. Det är så ICA Basics och Garant och Englamark. Om man även bakar in de här varorna då, som nästan 10 000 stycken, då är prisuppgången 1,2. Så jag tycker nog att den här förra siffran då på 1,3 var inte så långt därifrån och gläds åt detta. Och lite anekdotiskt då som Andreas säger hur man uppfattar det här. Jag gjorde då en undersökning på vårt kontor och frågade hur mycket tror du matkassan har gått upp för dig det senaste året? Och vad då svaret? Mellan 10-15% genomgående. Och det här är intressant. Men det lämnar jag över till Mäster Olof. Tack och lite snabb repetition då. Sista veckan. Ja, förutom då starka arbetssiffror från USA som vi nu har pratat om och som faktiskt hade ganska stor impact på de finansiella marknaderna, så har den andra stora snackisen varit var och hur ska Israel svara mot Irans attacker med missiler? Och just nu pratar man om tre olika möjliga vedergällningsmål. Det är militära mål, det är oljeanläggningar eller sådana här urananrikningsfaciliteter. Det är åtminstone vad bedömare tror.
Att Israel kommer att svara, det tror de flesta bedömare står utom allt tvivel. Men hur de gör det vet man då inte. USA och Biden vill ju ogärna då att man går på oljeanläggningar, för ett högre oljepris slår ju kanske lite hårdare i den amerikanska ekonomin. Vi får se. Och i veckan så blir det också klart då, EU inför nu delvis kan man säga nya tullar mot kinesiska elfordon på mellan 7% och 35%. Och de här kommer att gälla i 5 år. Och jag kan tillägga att man var då inte enig inom EU när man röstade för det här. Ett gäng var emot och ännu fler har faktiskt, ja, de röstade och de hade ingen uppfattning i frågan så att säga. Så det var inget starkt beslut då. Men vidare in till finansmarknaden, där kan ni då se hur den amerikanska 10-årsräntan rörde sig ganska snabbt uppåt. Faktum är att en amerikansk 10-åring nu sedan mitten på september har gått upp med nästan 40 punkter eller 0,4%. Och det är en ganska ordentlig resa får man säga. Och som brukligt är då, en svenska 10-årsräntan till höger, den har också gått upp, dock inte lika mycket. Men en svensk 10-åring handlar nu runt 2,10 och det har vi inte sett den nivån sedan i slutet på sommaren. Även på, om man tittar på hur finansiella marknaden då ser på vad Riksbanken ska göra, så försvann faktiskt en räntesänkning här nu sedan förra veckan. Och det är alltså som en direkt effekt då av ränteuppgången i Sverige, eller vad säger USA. Och här blir det ju lite spännande då. Andreas pratade om att Riksbanken fokuserar på konsumtion. Ska den amerikanska centralbanken vara styrande för det mycket vi behöver sänka? Det här kommer vi säkert att diskutera framöver. Men faktum är att marknaden är inte lika aggressiv på Riksbankens sänkningar. Och börserna, ja då har vi redan gått igenom här. De gick upp som ni ser till vänster, det breda S&P-indexet. Men ni kan då se också till höger, OMX har då inte hängt med. Och det gäller då börserna generellt i Europa kan man säga. Och där har ju en hel del statistik pekat på att det är si och så med tillväxten, si och så med orderingången i industrin och så vidare. Och det kan ju vara det som ligger bakom. Men just nu alltså disharmoni mellan börserna i USA och i Europa. Disharmoni kan man prata om även på den kinesiska börsen. Sen det blir klart att de kinesiska myndigheterna har tänkt att stimulera ordentligt. Inte riktigt klart ännu hur, men man har sagt att man ska stimulera bostadsmarknaden och lite annat. Ja, då har den kinesiska börsen rört sig. Den har gått upp 35% på en månad. Och det är sannolikt ingen dålig resa får man säga. Vi får se hur länge det håller. Som en effekt av både högre räntor i USA och en ökad geopolitisk oro så har också dollarn gått stark. Och det har ni ju lärt er vid det här laget. När dollarn går stark, allt annat lika, går kronan svag. Även mot euron. Nu är det ingen jätteresa ska jag säga. 11,37 mot euron skrämmer väl ingen. Däremot, det är inte så länge sedan som en dollar började närma sig 10 kronor. Idag 10,36 då. Så att det här har tillfälligt satt stopp för den kronstyrka som vi har haft under hösten. Oljepriserna, Andreas har ju föredömligt gått igenom det. De har ändå gått upp lite grann faktiskt. Det lägsta vi har sett här i september var $68 per fat. Nu ligger de på $79 per fat. Så det är väl en 13-14% upp. Och kanske, som inte så många tittar på, gaspriserna har hela tiden gått upp. Och de är faktiskt nu på den högsta nivån sedan december 2023. Och för vissa länder i Europa, inte minst Tyskland, så är gaspriserna viktigare än oljepriserna. Guldet tuffar på. Trots då stigande räntor i USA och trots en starkare dollar. Det är inte mycket som biter på guldet i form av dåliga nyheter. Däremot om vi tittar på bitcoin till höger så är det svårt att hitta någonting som korrelerar. Jag har ingen aning om vad bitcoin rör sig med eller mot. Det har faktiskt varit okorrelerat mot det mesta den sista tiden. Ni har säkert sett att det har varit mycket stök med vädret runt om i världen. Tog en bild här nu hur det ser ut på Atlanten. Och här har vi nu tre stycken lågtryck. Vi har Kirk som är i mitten här, mitt på havet. Den rör sig faktiskt mot Europa. Och man förväntar sig då ganska taskigt väder här måste jag säga. Både i Frankrike och Spanien.
Och sen har man ju varnat i tidningar för att det här ska jobba sig vidare faktiskt ända in mot Nordeuropa. Vi får se. Milton ligger nu i Mexikanska golfen, är på väg mot Florida. Och så har vi då orkanen Leslie som rör sig nordväst från, från Afrikas västkust. Och var den hamnar, ingen som vet. Spännande är hur man döper orkaner. De går ju i bokstavsordning, ömsom kvinnliga och manliga namn. Och det är olika namn dessutom beroende på vilket världshav man befinner sig. Nästa orkan eller lågtryck som dyker upp, det blir ju då Nadine. Får vi se hur det bildas och var. Och min sista bild idag, det är hur det ser ut i de amerikanska opinionsundersökningarna inför presidentvalet. Och det enda man kan säga är väl att det är otäckt jämnt. Även i de här väldigt viktiga swing states som ni har i den övre tabellen här då, är det väldigt jämnt mellan Harris och Trump. Och härifrån sett, ja det är omöjligt att säga hur det här valet ska sluta. Plus det ska man då lägga det här elektorsröstsystemet så att säga som man har med i USA då, där även om man bara vinner med någon procent i en delstat så får man då alla elektorsrösterna. Så det här blir ju extremt spännande framöver. Och med det var jag färdig och lämnar väl tillbaka till Andreas. Yes, tack för det Olof. Och det har rullat in en del frågor här. En del ganska svåra ska jag säga. Så, de kan väl du ta då? Fäst i bordskanten här nu. Jag ska börja med den enklaste, bästa men också svåraste frågan. Den är så här. Hur mycket olja finns det egentligen? Det är en prisfråga skulle jag vilja svara då. För ju lägre priserna är på olja, ju mindre kvantiteter kan man så att säga blir det ekonomiskt försvarbart att pumpa upp och omvänt då. Det andra svaret på hur mycket det faktiskt finns, det tror jag ingen vet. Det vet vi inte. Men det finns ju någon, när man pratar om det här med peak oil så var det mycket diskussion om det. Den sista droppen olja kommer aldrig utvinnas därför att då kommer priset vara för högt. Och så det är precis det. Jag har fortfarande en glasflaska hemma med olja som man borrade efter på Gotland. Ja. Och det var under en period när oljepriserna var anskrämligt höga. Ja. Men då försökte man se till och med på det. Ja. Så man vet inte riktigt hur mycket som finns i marken. Det beror på priset, hur mycket man kommer att ta upp. De lager som finns nu kan man säga, de är ganska låga i och för sig. Därför finns det en del som pekar på att det är liksom en stor osäkerhet då. Priserna kan fluktuera mycket beroende på efterfrågan då. Det var den ena frågan om olja. Den andra frågan på olja handlar om kopplade här till presidentvalet i USA. Är det så, om man tittar på förväntningar på oljepriset nu, är det svagt sjunkande. Jag vet att Kaplan, ni har ju en prognos, 60 dollar fatet. Men hur påverkas det av om det blir Trump eller Harris? Vad har ni att säga om det? Svaret är drill baby drill, vilket är då Trumps slagord som han har haft väldigt länge. Så han kommer att vara väldigt öppen för att man ska utvinna så mycket energi man bara kan i USA. Öppna upp pipelines och allt möjligt och fracking till låga kostnader så man blir självständig och kan därmed trycka ut beroendet av araber och kineser och så vidare. Och så, vidare. Så, skulle jag säga. Så på marginalen så tror jag man är mer positivt inställd i oljeindustrin till att Trump ska bli president än tvärtom. Mm. Och sen baksidan då, det är självklart som du också har diskuterat, den gröna agendans omställning så blir det något helt annat. Men just för oljepriset sannolikt mer utbud och lite lägre pris på Trump. Då ska vi se. Sen var det någon fråga här, apropå det här med liksom inflationsförväntningar, hushållen inte har fattat att inflationen är så låg. Behöver inte vissa prisökningar som vi sett gå ned? Det räcker ju så att säga inte med att ökningen minskar. Och det har ju då frågeställaren också rätt i såklart på ett sätt att däremot så finns det ju ingen prognos om att prisnivåerna ska falla. Vi har inte den prognosen, jag tror inte någon riktigt har det. Så att sättet det här liksom normalt sett löses på är ju att inkomsterna ändå stiger snabbare än vad priserna. Och då kommer vi snart komma i kapp i köpkraft. Men poängen här är ju att det kan ju ta lite tid. Och då kan jag ju fråga dig då om alla priser faller, Andreas, då får man ju deflation. Ja. Och varför är det så farligt? Nej, det är inte farligt. Just om konsumentprisindex skulle vara falla så tror jag de flesta hushåll, inklusive jag, skulle vara glad för det. Anledningen till att man är rädd för det är ju det här med att om du får en funktion av att oj, saker och ting kommer bli jättemycket billigare nästa år, då skjuter jag upp konsumtionsbeslut.
Men ärligt talat, givet att hushållen har perceptionen av att priserna alltid är högre än vad de är, så även om konsumentprisindex skulle falla lite så tror jag verkligen inte den effekten. Nej, det verkar inte bita på. Det verkar inte vara ett stort problem nu. Nej. Jag tror egentligen att rädslan för en sån scenario, det här deflationsscenariot, det skulle vara om tillgångspriser verkligen faller brett. Bostadspriser, aktiepriser, det är ett stökigt och dåligt scenario. Liksom. Vilket också gör på marginalen hushållen ganska mycket fattigare. Ja, absolut. Den sista frågan, apropå det här med konsumtion också, egentligen två frågor på lite samma tema där. Det här svaga konsumtionen som vi har sett i Sverige, kan inte det vara liksom snarast ett uttryck för den här svaga köpkraften, liksom ett nytt mönster, att hushållen liksom är klimatmedvetna, man önskar inte konsumera lika mycket. Så om man nu försöker stimulera det så kommer det liksom inte få sån effekt. Det tycker jag är en bra poäng. Och det kan vara ett skäl till att just detaljhandeln som jag visar i den här charten inte kommer lyfta så snabbt. Däremot så total konsumtion tror jag inte behöver påverka så mycket av det. Det finns ju mycket annat man kan göra som inte nödvändigtvis är dåligt för miljön. Alltså om vi går på till exempel restaurang och äter så är väl inte det sämre än om vi köper mat från livsmedelsbutiken och lagar hemma. Så det är väl liksom lite innehållet i den där konsumtionen som är viktigast för miljön. Men knäpper man på vilken media som helst så blir man inte allt för uppåt. Nej, blir man ju inte. Så att, det får man försöka undvika då. Man det är en sen fråga här, Olof. Sista, sen måste vi avsluta. Guldet är ju urstarkt, du nämnde det, du har pratat om det tidigare. Varför är det så högt pris på det? Ja, där, vi har ju varit inne, du var ju själv inne på utbud efterfrågan på olja. Och i det här fallet så skulle jag fortsatt vilja säga att det är efterfrågan helt enkelt. Det är efterfrågan från Kina, det är efterfrågan från Indien. Mm. Det normala när dollarn går stark eller att räntorna går upp, ja då ska guldet tappa. Det gör inte det nu och då får man liksom anta att efterfrågan är fortsatt stark. Förutom Kina och Indien så är det en mängd centralbanker i tredje världen som har lastat på sig guld. Mm. Och det är väl en effekt utav dels att man vill vikta om i sina portföljer på centralbankerna men också det här väldigt osäkra geopolitiska läget. Mm. Och det får bli avslutningsorden. Stort tack Olof och Martin och tack till er som tittade. Vi önskar alla en fin vecka och hoppas att vi syns igen nästa måndag. Hej då! Hej då. Hej då.